Grindsteps team av CFO-konsulter är ju stort. Det är 50 CFO-konsulter med olika sorters bakgrund. Enorm erfarenhet, det är hundratals år av CFO-erfarenhet. Och förutom den erfarenheten så finns ju under samma tak då också andra typer av hjälp. Till exempel då, vi kan hjälpa till med dataanalytik, analysverktyg, integrationer. Alltid ett och samma paket. Man ska välja Grindsteps som sin samarbetspartner för data analytics och för business intelligence. Av den enkla anledningen att dels har vi en egen produkt som kan hjälpa företag, både små och stora, med finansiella analyser, men också CRM-analyser, webbanalyser, projektledningsanalyser och mycket, mycket mera. Dessutom har vi många olika avdelningar som kan hjälpa små företag som har precis börjat i sin resa genom tillväxt, organisationsförändringen, men även till eventuellt exit, börsnoteringar eller fusion med andra bolag. Våra kunder är framförallt kunder som är i förändring. Och i vårt DNA så ligger tillväxt och liksom progressiva bolag, de vill framåt. Och det vill vi med. Så att normalt sett så är våra bolag någon form av scale-up eller tillväxtbolag som behöver stöd i deras förändringsresa. Och framförallt kanske kring ekonomi och verksamhetsstödjande system, BI och någon form av liksom automation kring deras processer. Men vi hjälper också till med större bolag. Det kan vara börsnoterade bolag som behöver förändringsprojektledare kring ekonomi. Vi har en ganska stor stab av CFOs som stöttar större bolag också. Så det behöver inte nödvändigtvis bara vara tillväxtbolag, utan det kan vara stora bolag också. Några exempel på kunder som passar i NetSuite är till exempel SaaS-bolag. Då det finns bra faktureringsmöjligheter på NetSuite. NetSuite är ett molnbaserat ERP-system, vilket gör att det är väldigt skalbart och att det är lätt att växa i. Listan är lång på funktionaliteter i NetSuite, men för att nämna några så har vi orderhantering, inköpshantering och projekthantering som funktionalitet i NetSuite. Grindsteps är en ledande leverantör inom NetSuite i Norden och vi har idag ungefär 40 konsulter. Vi kan idag erbjuda tidrapportering, projekthantering och cash management inom NetSuite. Vi har kunder idag i Finland, Sverige, Norge, Tyskland med mera, så vi kan tjäna kunder på flera länder. Vi har utvecklat projekthanteringen i NetSuite, vilket är ett tillägg utöver NetSuites standardhantering för projekt, vilket är en till stor nytta för företag inom olika branscher. Vi har någonting som heter Continuous Service, där vi har en service desk för kunder där vi behandlar deras ärenden och hjälper kunden i att utveckla NetSuite till deras nya behov. Kunden ska välja Grindsteps som partner för sin redovisning och affärsstyrning för att Grindsteps har den bästa erfarenheten på marknaden och den största kunskapsbasen. Jag tycker att det som kännetecknar högkvalitativ redovisning är ett engagemang i redovisningen och en vilja att förstå och utveckla och göra bättre. Det är jätteviktigt för ett företag att satsa på högkvalitativa lönetjänster för att en felberäknad lön ger en missnöjd medarbetare, vilket i sin tur också ger dåligt inflytande på företaget. Så har man istället en korrekt beräknad lön varje månad så har du också nöjda medarbetare. Kvaliteten är väldigt viktigt på Grindsteps, så allt vi gör, det är väldigt hög kvalitet.